Hej, Reavloggen här. Ni vet McDonalds, deras slogan är I'm loving it. Nu ska jag ta reda på om det verkligen stämmer. I'm loving it betyder jag älskar det. Det var ju okej, men jag älskar det inte. I'm not loving it. Jag älskar inte, men vi kan vara vänner ändå. McDonalds slogan stämde inte riktigt.